lite sån... Vi går lite närmare det åpnar, alltså... Ni kan gå runt. Härligt. Ja, det är lite spröare här. Ja, det är. Jag tror att det är kulla ut och sett. Ja, men jag kan. Jag kan kalla någonting då. Det ser ut att vara ett öppet parti också. Ja, och jag väntar lite grann så jag får lite avstånd så jag hör köjtrarna innan bara. Ja, ska vänta. Går vi före? Ja, så att jag får lite avstånd så jag hör köjtrarna innan. Ja. Alltså klangen i isen tänker jag på. Mm. Nej, bara gå helt vanligt. Här är vinbrunn då. Ska suga ut det här batteriet nu bara, för det här var helt fantastiskt. Här ser vi, ja, det är vinbrunnar då. Ja. Jag är tur att vi gick lite längre in då, för annars hade vi kommit rätt ut i det här tjafset, ja, det, och så fått gått tillbaks. Det går väldigt fina för oss att flytta ett lantre. Ja. Då kan vi gå på insida. Nej, det tror jag inte. Det är öppet däremellan. Ja, på insida. Men det har gått på insida isen. Men det är rullda.
Fy fan, is. Häftigt. Ja, det är så jäkla häftigt. Då ska jag inte liva någon av det vi har på tid. Ja. Där är det öppet också. Nu måste vi hålla tungan i mun här. Ja, vi kan gå där. Vi går nu alltså. Ja. Åh gud, jag hoppas att det här batteriet håller tills vi är över med det här. Det här är helt magiskt. Ja, då må jag nog stänga av den här.